Nope. Side took nope. I'm lighting it up. Grenade! I'm laying down the smoke. Throwing a flashbang. Oh, no, still one. I'm gonna fix this bomb now. Hey! And welcome. Han, there's a lesson! Oj, vad han är ledsen. En är på sight. Nej, kommer det ramp. Titta vem som skärde sig bara. Alltså, get fucked. Nej, det där var ganska sjukt. Ja, get fucked. Ah! En är på sajt! Sätta mig hacka, det gör jag. Fuck, det kan. Vi var till höger. Kan ha varit han. Ja! En kvar, förmodligen av. Han dubbet. Jag gillar hur du ställer dig. Åh, jag fick honom! Han är så ägd! Fucking Roman alltså. Åh, vilken bra flash! Vem la den flashen? Åh, jag är så jävla bra! Jag har egentligen inte gjort någonting av värde här, men... Jag tror det var deras flash. Jag tror det var deras. Åh, jag har 13 sekunder! Jag har 13 sekunder! Ja! Okej, Grim. Grim är AFK, eller? Ta den, och så väntar jag på dem. Pistolen ligger, jag tror han ruggar med tanke på att han har fällt upp kameran i taket. Han brukar göra så. Man ser vad han gör. Det är ändå imponerande om han lyckas dra en på en minut. Ja, han behövde alltså. Han där. Jag måste kunna prestera precis, jag måste lätta på trycket lite. Well, I'm ready. Nej, Kalle, ni får köra. Gömde bara arch eller någonting. Gömde bara... Två arch, två tre arch. Långa, ja. De går B. Ja, de kommer där. Åh, bra spelat. You've got this. Sista mot B. Han är på sajten. Han är där. Ah, Johan! Nej, måste ha one. Där är vi kan. 101, där har du. Inte mycket tid kvar. Ont om tid, du får jobba. Trycka sig. Bomben är jävligt långt ner. Ja. Din enda chans är att han har glömt att flytta sig från bomben. Ja. Faktiskt. Det är så jävla fint. Slim. Typ 25 HP mid. Nice. You're safe. Get back! Sheesh. Ja, det är bra. Värt det. Ja. Men vi har det. One more. Jag creepar allting. Ja, det är bra att köra. Han är låg. Gött. Åh, jag var en till. Två till CT. Åh! Oh! Lytt! Nice. Då går vi inte rom. Vi är inte rom. Vad är det för kul? Jag var förkortad. Gött. Jag sticker på highway. Ja. Jag kan inte. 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 Gött.
kan vara en luringssajt och så. Kontroll här. Ja. Jag har ingen kev. Behöver man inte. Plantar du... Har du plantat där just det? Ja, det var inte main. Vad gjorde han någonting? Ja, det där var lustigt. Han satt halvvägs upp på trappan och sköt ett skott på mig. Och sen bara avvaktade resten. Vad rushar nu? Så fort han skjuter, det bara sprayar. Ja! Bra tips. 90 på honom, träffar jag. One HP on bomb. Not one. Not him. Bomben är igen. Nice. Åh, grym! Jävlar, jag går ut och mejar stället. Flashback. Nice. Va? Hur snabbt är det? Redigt. Det är så jävla bra! Så bra! Balkong. På balkong. Ja, bredvid. Åh, nej. Du har så mycket utility. Du är så jävla bra. Jag måste träffa honom på snöskåpen, va? Ja, jo, det måste du, verkligen. Ja, en kniv kan du få. Let's go. Okej, okay, vi kör. Det kan man ju få i låda. Ska 2017 cobblestone. Vad fan har jag skjutit den från? Dör. Ja, det är fint. Ja, man spanar på olika ställen. Ja, ja! Oj. Så jag aldrig. Så jag. Aldrig har så redan vunnit. Det är helt sjukt att han lever. Tack. Jag är lite... Vad händer? Jag rör mig som en... Det här är Squeaky. Squeaky är en, ja. Det stämmer. Ja, nu vet de att jag är här. Ja, men de vet inte att jag är här. Epic! Nice. Squeaky to... Åh, de visste inte att jag var där! Jag ska typ av er nu. Fast jag har inte lika många. Clarify, ja. Okej, han är ledsen! Han är ledsen! Vad händer, gubbar? De är så ledsna. Jag är... På riktigt... Så jävla... Litt. Ja, men nu får du sluta snacka. Det är en skatt. AV röda. Oh. Fick jag! Var det planten? AV. B va? Ja, nej. Den är A. En blå där. Grisen. Va? Det är 60. Nice. Två ramp.
Två ramp. Öppet. Okej, okay, kom här Arlen. Kalle, kom. Minus 40. Ja, spring in A. Tillbaka av mig. Åh, nice. Mycket djupan. Lansa för mig. Minus 40. På han är en öppnade dörr på B. 40 på en, 60 på en. Ja, vänta, det kanske inte var vi. Gnissel dörr uppe. Såg han. Det är två kvar. Ja. Nej! Vad det är så sinnläck. Det är så bra spelat. Jag spelar så fruktansvärt bra. Förlåt för mig, en AK. Gubbar, check the stats boys. 21 kills up my ass. Det är sjukt bra läckas. Nu ska vi bara ro hem det. Klock. Oh, Anka, vad händer? Vänster för dig, disco. Ah, snyggt. Banan toa. Mannen, jag laggade och så bara såg han dyka upp på min skärm. Fyra skott. En bra, en dålig kvar. Båda uppifrån. Det är så. Oh, bra. Håll dig bra. Jag är jättelåt. Nej, nu ska jag flasha. Ja! Disco, du är så jävla bra! Jag fattar vilka skakar i där. Oh my god! Båda låga. Det är fint! Det är jävla fint, Ali. Det är riktigt fint spelat. Inte tråkigt. Två mid. Förmodligen en till. Det är en till, det är fint space! Jag är här på B. Kan jag köra lite wingman åt om ni vill? Ja. Sveriges bästa wingman. Ja, det tror jag faktiskt. Fast jag har ju en kompis som är rätt bra wingman också. Eller, ni vet ju vem det är. Vem? Fete, får ses. Men han är så bra wingman att jag inte behöver en wingman längre. Jasså? Är det såhär, give a man a fish and he survives the night, give a man a knowledge about how fishing, he survives till the end of time. Det här går faktiskt att säga på svenska också, jag bara upplyser. Vilket språk tyckte du att jag sa det på nu? Oj, vi börjar på den här sidan. Men då hänger jag med er B-pågar. Kolla, ni har ju spånat på B. Det är perfekt. Vi står liksom perfekt liksom. För B. Jag står här lite i mitten. Vilken slutt. Grim, gå och döda några nu. Tack. Jag bomb. Wow, vilken runda. Vilken déjà vu du måste ha känt där, eller? Ja. Kan du få tre stycken plötsliga HS här? Så har du varit 20 där. Ja, man tittar på det. Pusha. Jag är lätt. Nice. Det är så här, de blir jättesura nu. Jag är det. Vad är det för skratt jag lägger?